Ja, då blir det en review på Mango. Ja, Nocco Mango. Vet han vad nu heter? Det är ju Mango Del Sol. Tidigare och för länge sedan då. Så vad tyckte jag om den här smaken? Jo, den var faktiskt väldigt god. 4,6 av 5. Det doftar mango och gör godis då. Doftar jättegott. Så att den fick ju 4,6 år det där. Och burken är faktiskt rätt så snygg. Men jag tycker i den video så sa jag. I en video så sa, tyckte jag att den var snyggare än Del Sol. Men jag tycker. Då tyckte i en video så att den var snyggare än Del Sol. Men jag tycker fortfarande Del Sol är snyggare. Att de har verkligen förstått att Nocco-texten så här stod var inte för. Och då skrev jag Nocco Cops Company. Och jag tyckte att Nocco här bakom skulle vara gul eller gul-orange istället. För där står det vitt mango med vit text. Jag tyckte att den röda, att det skulle vara helt rött här. För det är lite hudfärg här också. Men den är snygg i alla fall. I alla fall snygga om man får ihop alla ljusblå burkar det är sånt. Jag tycker att de gör alla burkar bara blåa, blåa, blåa. Jag vet inte vad som händer riktigt. Om de typ flyttar på den pantatecknet som står här uppe till dit istället. Men det ser likadant ut i alla fall. Så att ja, den här ska spara i min Nocco-samling då. Så att ja. Ja, men då fattar jag kaféer som till bara Nocco-review. Del 32. Förlåt att jag håller på så. Ja. Då säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Spring och göra som ni ser i allas video. Ha det så bra. Hej då.